Ja, vi är beredd! Låt oss ta med sågen! Okej, höger skog. Här är natten, natten, längst ut i kanten! Längst ut i kanten där borta! Längst ut! Där inne, röd. Där inne, en till. Där är han. Han är ute, napp ute. Ner i snaken har du Svante. Svante, slängde ut en hel pott på backen. Han är långt bort till höger. Han är långt fram höger nu också. Han kan vi hålla, va? Han är fram till snaken där du satt på jag. Kan man ta honom? Ta den och locka. Det är ju kört nu bara. Bra! Snyggt! Lilla luring! Svante till höger. Lovisa med. Erik är det som har den. Det är oerhört att jag gör. Ja. Det är bara ett sånt.
Jätte. Det blir jobbigt. Fick jag dig, Jocke? Ja. På handen bara.